Hej allesammans och välkomna till en helt vanlig video mitt i den här kalenderbanusan vi håller på med. Idag ska vi testa massor av nytt smink. Vi har grejer ifrån Makeup Store, vi har grejer från Essence. Jag slänger saker på golvet i vanlig ordning. Vi har den nya färgglada paletten ifrån NYX. Jag har den nya foundationen ifrån MAC som ni allihopa har bett om. Jag har också de nya sticksen ifrån All I Am och mycket mer. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Och just nu så har Lyko klubbvecka, vilket betyder att de har 20% på enormt mycket av sitt sortiment. Alltså vi snackar 20% på tiotusentals produkter känns det om. De har så mycket produkter på Lyko. Och det är alltså 20% på massor. Men det som jag verkligen vill passa på att liksom tipsa om när det kommer till Lyko. För ni vet redan det här att jag älskar Lyko. Jag har jobbat med Lyko så många månader i sträck. Ni vet att jag handlar enorma mängder på Lyko. Och ni vet att jag behöver nog inte säga det. De har sjukt bra leveranstider. De har supertrevlig kundtjänst. Hemsidan är perfekt utformad. Om jag får säga så själv. Men någonting som jag verkligen vill tipsa om. Förutom alla de där sakerna som ni redan vet att jag tycker. Så tycker inte att ni ska missa Lyko Social. Lyko Social är ju typ deras community. Om man är inloggad på Lyko. Så kan man alltså lägga upp bilder. Man kan titta på andras bilder. Man kan kolla på recensioner. Och det finns massa härliga tävlingar. Väldigt ofta. Och det är en väldigt väldigt rolig del utav Lyko där jag faktiskt tillbringar otroligt mycket av min tid och bara sitta och titta på vad andra människor tycker och tänker. Till exempel när jag recenserar någonting, då är det jättelätt att sen gå in på Lyko Social och se vad andra människor har liksom tyckt och tänkt. Och det tycker jag liksom ger hela liksom, ja men det blir mer nyanserat och kanske kan ni göra ännu bättre beslut i skönhetsdjungeln. Så som sagt, kika in på Lyko hela den här veckan då, alltså vecka 38, så är det alltså 20% på hela sortimentet vill jag säga. Men väldigt väldigt stor del av sortimentet. Alltså det är så mycket grejer. Och som sagt, idag ska vi alltså testa nytt smink. Så jag hoppas att ni är taggade. Tack Lyko för att ni vill fortsätta jobba med mig. Ni vet att jag älskar att jobba med er. Och om ni förresten är sugna på att handla någonting, så har jag givetvis lämnat en länk och så här nedanför som ni kan gå via. Men som sagt, 20% på Lyko. Och nu hoppar vi in och testar nytt smink. Och jag tänker att för en gångs skull så ska vi göra brynen på kamera. Och jag ska testa en ny produkt, så jag är så taggad. Det här är alltså Makeup Stores nya Brow Lift Vax. Det här är alltså ett vax för ögonbrynen, ni vet, i typen som jag alltid använder för ögonbrynen då. Hur många gånger kan man säga ögonbryn på en och samma? Men det är alltså en liten vaxpott, du tar en liten spoolie, du borstar dig, ser om brynen sitter. Och jag är så taggad på att se om den här funkar bra. Ni vet att jag redan, alltså ni vet att jag älskar Makeup Store. Jag tar bara en liten spoolie här. Gud, den var väldigt mjuk. Jag vet inte, det är väldigt varmt här inne, det är tydligen högsommar mitt i september, men oj, den var väldigt väldigt tunn, inte alls speciellt tjock. Jag vet inte om det är någonting bra eller om det är någonting dåligt, men jag börjar i alla fall med att jobba in det i brynen ordentligt. Och sen borstar jag upp dem och jag bara tar en vanlig sån här pensel som har en spoolie på sig. Om jag ska vara helt ärlig, it's not that deep. Men den var väldigt väldigt liksom mjuk. Jag vet inte, har jag en liten spatel av något slag jag kunde visa, men den är väldigt väldigt mjuk och klibbig liksom. Det får mig att undra om den här verkligen kommer att torka ner. Men det kanske den gör, det kanske bara jag som är. Det är så jävla varmt här inne kanske. Jag jobbar i alla fall in det på båda sidorna utav brynen och sen borstar jag uppåt. Man kan vara lite väl uppborstad i början. Så kan man liksom flytta ner dem sen. Det var i alla fall, det ser ut som att det funkar bra. Åh gud, är det dags för en ny brynvaxfavorit? Jag har använt samma brynvaxfavorit svinlänge nu, ni vet ju det. Finns ju också på Lyko om ni vill ha ett säkert kort. Det här är Brow Game Cosmetics Instant Brow Lift Vax. Men, om den här funkar så är jag skittaggad på det. Låt mig bara, innan jag gör någonting mer, jag ser till att brynen liksom är ordentligt uppåt. Gud, det här kommer, det känns bra. Och sen så kommer jag bara liksom trycka till dem med någonting. Så att de liksom ligger mot huden. Sen så ska jag bara låta de här torka i. Och det så vaxet hinner sätta sig. Ge det 2 minuter innan vi, jag tar bort det som är också på huden. Innan vi fortsätter med ögonen så ska vi se om de sitter uppe. Okej, jag sprang runt där och härjade lite och plockade i ordning lite grann. Men alltså de har helt stelnat tror jag. Det kanske var lite dumt att jag då borstade upp dem så mycket. Men något i mitt huvud sa att de inte skulle liksom riktigt, vad ska man säga. Jag ska ta en spoolie med mindre produkt på. Den här har nästan ingen produkt på sig alls. Något, ja bra. Man kan fortfarande manipulera dem lite. Ska jag se, alltså gud.
Look at my brows. Jag vill fortfarande dra ner dem lite grann. Nej men gud. Ser ni eller? Alltså om de här håller sig uppe hörni, då har vi en ny. Gud, jag vet inte om de gör det. Så här ser de i alla fall ut när jag har gjort dem klart, eller vad ska man säga. Bara, här är lite. Jag borde plocka de här stackars brynen snart. Jag har ju liksom brynen ner på ögonlocket liksom. Whatever. Okej, okay. Väldigt, väldigt lovande. Jag återkommer till den här om 2 minuter. När vi kan prata om den igen när vi har gjort ögonskuggan. Så ska vi se om de håller sig på plats, men det ser ju jävligt lovande ut. Jag la på den vanliga ögonskuggsbasen som jag alltid har, eftersom jag inte har en ny för den här videon. Jag tror att det är den enda produkten också som inte kommer att vara ny. Till och med the brows are on fleek. Och nu har det gått ytterligare några minuter och brynen ser väldigt flikig ut alltså. Det här är alltså NYX nyaste färgglada palett. Den här heter alltså I know that's bright ifrån NYX Ultimate grej. Och kolla vad fin den här är, jag orkar inte. Jag orkar inte vad den är fin. Oj, oj, jag vet inte ens vad jag ska ta mig till. Jag tror vi ska göra ett regnbågsmoment idag. You know, it is my regnbågsmoment. Ja, det gillar jag också verkligen. Men jag menar soluppgång. Det går bra nu hörni. Jag tar short shading ifrån Hiccup. Och sen så tror jag att jag börjar med den här röda här. Pigmenterad. Oj, jävlar! Oj förlåt. NYX, what? Vad är det jag ser? Men gud, den är så röd. Jag vet inte när jag testade den röd ögonskugga sist som var så här pigmenterad. Den är så pigmenterad. Okej, okay, samma pensel, jag har bara svept av den lite grann. Och sen tror jag att jag tar den här orange här uppe. Please be pigmented. Och den ser ju i alla fall väldigt pigmenterad ut. Ja, visst. Åh, jäklar alltså. Kolla, den bara lägger sig över den röda. Alltså det kommer blanda ihop sen, men förstår ni hur pigmenterad den här orange är då? När den klarar av att täcka ett mörkare pigment som röd. Den lägger sig helt, kolla om jag lägger över. Den röda bara försvinner. Okej, jag går in lite längre med den orange än vad jag gjorde med den röda. Sen måste jag byta till något stort och fluffigt. Det här är ju en av mina gamla favoriter. Det är också från Makeup Store, det där Shading Large 711. Och sen så kommer jag bara ett. Målet med den här delen nu då är att ett pigmentera ihop, blända ihop det orange och det röda. Så att det blir en färg liksom, med fade givetvis. Och sen då givetvis så mjuka upp kanten upp till. Och längst upp till ska vi givetvis ha gult. Dödlig. Om jag säger så själv, dödlig. Gud vad jag älskar orange. Ja, som ni ser. De bländar ju också jättefint måste jag säga. Alltså wow. Det är lite, den röda är lite mer svårpigmenterad. Eller svårbländad än den orangea. Men kolla, det är ju inga större problem överhuvudtaget. Wow vad fin, okej. Jag kommer ta samma pensel igen. Jag bara tar den här lilla bomullspennan här som jag använder som en avtorkare. Jag måste torka min panna också. Herregud vad svettigt. Och sen då så kommer jag att dippa i den gula matta som är här längst upp bredvid den gröna. Den kommer jag att dippa in i nu. Det finns en gul till, men jag tror att jag vill ha den som är mest liksom gul, solgul. Stor fluffig, som sagt 711. 711 ifrån. Wow. Okej, okay. De här brynen då. Ja, det här är från 711 då. Från Makeup Store. Jag tappar tydligen förmågan att prata när jag ser en färgglad ögonskugga som jag tycker om. Helt rimligt ändå, eller? Ja, jag kan ju säga att de matta skuggorna i den här paletten är lite pudriga men extremt fina. Wow, vilka looks vi kan göra den här. Jag vet inte vilket skimmer vi ska ha, vi får väl ta en orangea. Jag hade velat få in det lila någonstans, men jag tror att jag kommer ha svårt att göra det. Men jag har nämligen lite glitter som jag gärna vill pluppa på, men jag tror ändå att jag kommer ta den här orangea. Jag tror att jag börjar med fingret lite och bara ser. Oj, oj, oj. Lägg av, jag orkar inte mer. Jag gillar det med fingret, jag ska bara se också med en pensel. Det är så svårt när jag har de långa naglarna. Ja, det funkar bra det också, yes. Det är vad vi vill se. Jag lägger den här på ena halvan.
och bländar ut den. Det är inga skarpa kanter nu, det är inget cut crease, utan jag packar på den på insidan utav halva, alltså insidan utav ögat, ögonlocket till och med. Och sen kommer jag ta en stor fluffig pensel och jag hjälper till att blända ut den här. Sen ska ni få se de här glitterfliksen jag har. De ser ju nådigt fina ut, eller? Vi tar lite skimmer också. För att inte slå bort för mycket. Crack-a-lady! Whoop, whoop. Okej. Den här var så himla fin. Jag ser fram emot de andra. Lämna jättegärna en kommentar vilken färg, vilka färger ni vill helst se. Så kan jag göra lite Instagram-tuts med den här. För att det kommer ju vara mycket sminkande nu med alla adventskalendrar ändå. So might as well, men alltså wow, så himla fin. Verkligen det, och jag kan säga det, mina bryn, ljuvliga. De känns inte alls lika, ni vet så här. En del brynvax, inklusive min favorit, blir ganska hårda på brynen. Den här känns inte så, samtidigt som jag får ett jättefint lyft i brynen, which I like. Den här produkten är verkligen en eyeshadow topper. Det heter från Essence Multichrome Flakes. Jag köpte två färger, jag är lite osäker på om det fanns fler. Men det här, jag såg på deras Instagram först och bara undrar om Lyko har de här. Och sen såg jag dem, det är så, åh, kolla. Jag ska se om ni kan få lite fokus. Kolla. Jag lägger av. Lägg av! Och det ser så fina ut. Båda verkar slå i alla möjliga färger. Det är alltså två olika färger. Det här är 2 och 1. Cosnova, nej okej, de heter det. Det är samma, jag tar den ena bara. Det här är den som hade en lite mer rosa förpackning. Åh, jag är svettig nu alltså. Hur ska jag få upp den här? Okej, den är i alla fall förseglad. Det låter båda ju gott. Det är båda kladdigt. Nej, lägg av. Kolla, nej nej nej. Jag orkar inte ens, oj jag la den på marken, det där kommer bli jättebra. Okej, vad ska jag ta för pensel då? Ska jag ta fluffigt eller? Jag tar en hiccup pensel, en fluffig. Det är typ som en gelé här i. Oj oj oj. Ska jag ta lite på handen först? Kolla, okej. Jag dör, okej jag tar lite på penseln. Och sen så, nu improviserar jag lite, och så tar jag lite på i locket. Så att det inte blir så hårt packat. För att jag vill liksom bara ha, förstår ni vad jag menar? The vibes. Oj, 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 kolla. Jag vet inte hur bra ni ser, för det här är ju verkligen ljusreflekterande grejer. Kolla. Nej, den här var så billig också, behövs inga rabatter ens, Lyko. Nej men det är så fint. Som skapar, hörni. Om det är något som glittrar, då är jag där, vet ni. Absolut ljuvlig. Den här kommer sälja slut, hörni. Det kan jag säga nu. Det är flera jag på den här gruppchatten, tänkte jag säga. I den här gruppen som är skator, kan jag säga. Kolla ögonen. Låt dem bara torka helt, så ska jag visa er. Alltså ursäkta mig, men det här är så himla 10 utav 10 produkt, så jag pallar inte. Kolla glittret bara. Kolla skimret, alltså jag hoppas verkligen att ni får en bra bild av det. Men det är verkligen dunder ljusreflekterande. Här i min spegel så ser det galet ut. De här är, rabatt eller inte, ett absolut måste-köp. Gud, jag hade ju, de här också kom jag på nu. Det här är NYX, deras Bright Vivids Matte Liquid Liner. De har släppt massa färger, givetvis köpte jag ingen färg som matchar till det här. Det här är rosa, grön och lila. De här får man nog ta i något annat, men super, alltså de här brukade de ha och de var jättefina, men de verkar som att de har formulerat om dem nu då, i alla fall gjort de förpackningarna och så. So, we'll see, men jag använder dem i någonting annat, kanske med den här paletten lite senare, det kommer fler tillfällen. Men jag ska ta på mig ett par fransar, tänkte jag. Jag har varit tvungen att höja min fläkt lite, jag hoppas att den inte stör alldeles för mycket. Men nu ska vi då fortsätta med basen alltså. Och I am excited to say the least alltså. Brynen sitter fortfarande som de ska. Jag har dock kort och kliat lite på dem för att jag är en idiot. Så jag tänker bara så att ni får transparency. Så borstar jag bara upp dem lite igen för att jag insåg att jag hade kliat lite i dem. Så ska vi se om de fortsätter sitta uppe, men de verkar väldigt bra hittills tycker jag. Nu ska vi se, vi har en ny till produkt från Makeup Store, det här är deras glow primer. Och jag tror inte de har haft en glow primer innan. De har ju haft typ lysterdroppar och highlighters och så, men inte en glow primer. Och jag är väldigt taggad på det här. Den här är, nej jag tror på den här alltså.
Vi ska se. Jag kan inte säga så jättemycket om en... Oj då, jag tog kanske lite mycket. Jag kan inte säga så jättemycket om en primer i en video, men vi kan se hur den känns. Vi kan se... Oj, vet du vad den här känns som? I konsistensen. Den känns precis som Peter Thomas Roth, ni vet deras glow prism, som för övrigt också är jättebra. Oj, vilken fin lyfter. Här snackar vi ingen highlighter. Den är ganska mörk i tinten, ser ni? Nu ska jag göra några smink över. Men det kan vara värt att notera om du är lika ljus som mig. Den är ganska mörk i tinten. Men kolla vilken schysst lyster, eller? Nu ska jag ju ändå lägga, som sagt, foundation över, så spelar det ingen roll, men... Väldigt tunn i konsistensen, den känns inte ett dugg silikonig. Och inte heller ett dugg kladdig, utan det är verkligen fokus på lystern här. Jag kanske skulle ha läst på kartongen innan jag slängde iväg den. Provides your skin with a beautiful glow while also moisturizing it. Fresh och dewy complexion. Det tycker jag verkligen att den ger. Om du är typen som gillar, ni vet, en sån riktig lystergivande primer, då tror jag definitivt att det här är någonting för er. Very beautiful. Jag ska gå också och blöta en svamp. Vi ska prata All I Am sticken sen om en stund. Och jag passade på att köpa en ny All I Am svamp till den här videon. Den här är så bra. Det är en av mina absoluta favoritsvampar. Och den är bara så mjuk och så bra. Den är också till ett jäkligt bra pris. Så I really like that one. Vi har pratat om All I Am svamp massa utav gånger. Det finns väldigt mycket bra svampar nu för tiden, men den här är verkligen i topp. Så jag ska bara gå och blöta den. Så här ser den alltså ut när den är blöt. Och den är bara så mjuk och härlig. Behöver ni en ny svamp, så tycker jag verkligen att ni ska kika in All I Am's, för den är riktigt, riktigt bra. Primer känns fortfarande riktigt, riktigt bra också. Jag är taggad på att se hur den känns under en foundation. Och vi ska testa en foundation idag som ni har skrikit på mig att testa. Och det här är den första foundationen som MAC Cosmetics, alltså foundation, inte tinte lalala, på typ 10 år. Det här är alltså en helt ny. Det här är MAC Cosmetics, deras Studio Radiance Serum Powered Foundation. Det här är alltså deras Studio Fix Radiance. Och om ni har varit med jättelänge på min kanal, eller ni vet, kollat på jättegamla videor, så har jag en gammal video där jag testar Studio Fix. Och jag älskar Studio Fix på andra människor, men jag tål inte den. Så jag hoppas och jag vill säga, det är den gamla formulan som jag inte tål. Den nya tål min hud i alla fall. Jag får ingen allergisk reaktion. Jag får bara, ja, skitsamma. Jag i alla fall hoppas att det inte är någonting. Jag har NC14,5 och NC17 som jag tänker att vi testar idag. Och alltså mängden människor som har bett mig att testa den här är amazing. Alltså det är så många. Så här ser de alltså ut. Jag tror att NC17 kommer att vara lite för mörk. Jag är en NC15, eller jo, NC15, ja. Ska jag se. Bara ta ut, ja, det kan vara bra. Eftersom jag ändå har 17 här, så tänker jag också. Men det är bra att det är ett lås på den. Jag vill bara se hur långt det är däremellan. Ja, ganska långt emellan ändå, inte jätte, men MAC har ju också enormt många foundationfärger. Jag kommer börja lägga ut den här nu. Och jag tar ju då NC14 här nu då, jag rör inte 17. Jag tar nog inte heller riktigt allting, tror jag, som jag har, eller? Jo då, jag gör det. Svampen suger upp det som jag inte kommer använda. Däremot, jag tar en liten sån här bara och sveper bort 17. Så vi ser, vi kan jämföra lite sen på handen om ni vill senare. Men jag börjar blända ut den här. Studio Fix då. Eller nej, den heter ju inte så. Jag ska berätta för er exakt vad den här heter igen. Studio Radiance Serum Powered Foundation. Jag ska säga att NC14,5, den är lite mörk på mig. Jag behöver en ljusare. Shit, jag trodde att NC14,5 skulle vara lite ljus, så därför så tog jag också NC17. Jag tänkte jag kunde blanda lite mer. Men det här, kolla vad fin det ser ut. Alltså MAC kan foundation, alltså. Det finns en anledning till varför varenda makeupartist sen tidernas begynnelse, ni vet, använder MAC foundation, kolla. Oj, vilken full coverage queen. Det står i alla fall att det är 80% skincare base. Med andra ord så ska den här vara en väldigt vårdande foundation. Det brukar också vara nice på någon kanske som är torrare eller fnösigare. Nu kliar det här. Fnösigare nu när vintern och så kommer. Buildable medium coverage. Radiant glow finish. Non-clogging pores, non-creasing, non-caking. Ska också funka i upp till 12 timmar. Kolla bara vad fin den är.
Alltså jag får en väldigt fin lyster i huden av den där glow primer under, kan jag säga. Men kolla bara den här. Måste bara ta super lite till. Oj, en 14,5. Jag tar bara en plutt i plutt. Så jag kan blända upp här i mitt hårfäste. Så jag är lite svettig så jag inte flyttar på håret liksom. Men alltså ursäkta. Släppte de en concealer till den här foundationen? Det gjorde de inte, va? Jag missade inget väl. För det första kan jag säga att hade jag haft en känslig reaktion på den här, så tror jag redan att jag hade känt det. Så väl kan jag ändå Max formula. Men alltså wow, lägg av. Snacka om full täckning. Alltså ingen snacka om saken. Nu tog jag som sagt ganska mycket. Jag är helt övertygad om att man kan ta lite mindre om man inte vill ha riktigt lika mycket täckning. Men kolla på den här finishen. Wow. Jävlar vilken fin finish, eller? Okej, den här är så himla fin. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Vad tycker ni? Wow, som sagt, färgen är undsett mörk på mig. Alltså, I can totally make it work, så. Det kommer lite concealer och lite sånt där. Du vet, det balanserar ut sen med lite rouge och lite sånt. Men alltså... I feel myself. Okej, den här hörni ska vi sätta på ett hård test snart. Vi får göra sånt riktigt wear test liknande på typ Instagram eller TikTok eller någonting i höst. Men wow, det här kan potentiellt bli en ny favo, ärligt talat. Ibland bara får man en sån vibe. Kolla min bas. Vad tycker ni? Jag vill höra alla era tankar om den här basen i kommentarsfältet direkt bara. Okej. Första intryck. Ljuvlig. Vi ska testa en ny concealer också som jag köpte på Lyko då. Och det här är deras Revolutions IRL Filter Finish Soft Matte Concealer. Och den här ska tydligen vara waterproof. Mm. Och det här är i färgen C2. Om ni, för er som, om det säger någonting för er. Och jag kommer ta ganska lite av den här. Oj, vilken konstig applicator. Vilken fin applicator. Det ser ut som en liten sko. Och jag kommer bara ta lite här under mina ögon först. Jag har hört att den här är ganska matt men väldigt fin. Oj, vad lätt den bländade, ser ni? Okej, att jag inte tog så mycket, men... Wow! Men gud, den här basen idag, ljuvlig. Perfekt eftersom jag ska spela in adventskalender hela kvällen. De har ni väl redan sett kanske. Jag tar också lite grann för att highlighta på näsan. Och lite här och lite här. Inte för att jag behöver egentligen mer täckning, för det gör jag inte. Men jag vill bara ljusa upp min bas. Bara ett lite. Speciellt på högpunkterna då. Så att jag inte ser smutsig ut när min foundation är lite för mörk. Men hellre ärligt talat en lite för mörk foundation än en lite för ljus. Man ser så sjuk ut. Alltså man kan se så sliten ut liksom om du har en för ljus. Gud, det är mycket som händer idag. Nu kom det paket precis, jag var tvungen att springa lite. Men då ser vi hur concealern och sådär ser ut när det har gått några minuter. Det ser riktigt bra ut, det här var en jättefin concealer. Den är inte så matt, nu förstår jag att, alltså jag inte satt den så det får lägga sig lite. Nu förstår jag att basen som jag har på mig har väldigt mycket lyster, alltså den är så jävla fin. Alltså shit. Och det hjälper ju såklart med att concealern då blir mindre matt. Alltså vad man har under spelar ju såklart jättestor roll. Så det är ju väldigt väldigt spännande. Jag skriver att vi sätter den lite sen. Men jag har fler krämprodukter som vi ska använda först. Och det är ju då de här sticken ifrån All I Am Beauty. Jag har valt 4 här. För det första då, för er som inte har sett dem här någon gång. Jag är så taggad. Det här är från All I Am Beauty som är ett svenskt sminkmärke. Och det här är deras Supreme Cream Stick. Och det är, man kan klicka ihop 2 stycken om man vill. Och det här är det bronsesticket som jag har valt. Det är i färgen, vad sa jag nu då? Står det under? Ja, det gör det. Medium baked. Sen har jag 2 stycken rouge stick. Jag hoppas att de här färgerna, att någon av dem matchar bra. Jag har inte tagit upp dem här ens. Jag har pink coral och romantic plum. Okej, vi ska definitivt använda den här som heter coral. Jättefina, jag ska snart. Jag kan swatcha dem när jag ska använda dem. Jag ska se här nu bara om jag klickar ihop dem. Oj. Och så kan man bara enkelt klicka isär dem. Det var jävligt smidigt system faktiskt. Då kan man ju ha ett
bronsestickor och ett rouge-stickor, så okej. Jag kommer låta dem vara isär nu då. Sen har jag då highlighter-sticket och det är Glam Glow. Undrar om den här kommer vara för mörk för mig. Vi börjar med den här lite då. Jag vet inte riktigt hur jag ska applicera de här. Jag börjar med att värma upp. Jag tar inte upp för mycket. Jag har hört att de kan gå sönder. Jag vet inte om det bara var någon som hade hänt det för. Men jag börjar med att värma upp den. Okej, det här var definitivt min färg, kan jag säga. Oj, oj, oj. Kolla lystret. Okej. Wow. Kolla. Okej. Jag såld. Nu förstår jag vad alla menade. Oj. Luktar ganska mycket. Okej, highlight i sticket, kolla. Oh my god. Jag kan inte sluta titta på det, det här är en perfekt färg för mig. Det är en ganska transparent bas, jag tror att den här skulle funka på ganska många. För den är inte liksom, har inte en färgad bas, utan mer ett skimmer i sig. Jag vet inte om det makes any sense for you guys, men it is what it is. Det här är då medium baked, den målar vi på. Åh, den är ganska mörk. Den här kan bli lite mörk på mig. Ta lite mindre då, Margareta. Du behöver inte smeta på över hela fucking ansiktet då, förlåt. Det här med att diskutera med mig själv, jag tar en pensel sen först. Oj, vad lätt den var att blända, men den här var rätt mörk. Tog jag den mörkare av dem? Nej. Det här måste ha varit den ljusare. Jag kan ju inte ha tagit fel, eller? Nej, jag måste ha tagit den ljusare. Vad sa jag att den hette? Medium baked. Var det 3 bronzers? Jag börjar i alla fall bara med att mjuka upp dem lite med en borste. Det tar också bort lite utav överflödet. Sen ska jag blända in det här med. Oj, oj, oj. Det var en fin bronsfärg faktiskt. Det är svårt för företag att ta lite till här bara. Det är svårt för företag ibland tydligen att göra riktigt bra bronsfärger. De är för röda, de är för vad ska man säga, för mörka, för ljusa. Ja, det här var en fin färg. Sen när jag bara metat ut den lite grann så går jag in då med svampen. Den var en ganska fin färg, lite för mörk för mig. Men jag är ju också ljusare än de flesta, även med blek hud, om man säger så, är jag ju verkligen i det ljusare spektrat liksom. Ska vi se om jag kan få ner min lugg igen. Okej, men såg ni vad enkelt det där bländade eller? I look snatched, I look. Den här är jättefin. Gud vilken bra testad utsmink. Jag tycker att vi har haft ganska många dåliga. Jag ska bara ta min lilla slitna GOD-borste och köra ner min lugg igen. Annars kommer jag bli tokig. Sleeked back. Vad säger ni? Nej men alltså, så vitt jag kan se, superfint. Kändes jättebra. Bronsesticket också. Gud alltså, nu slänger ni allting igen som vanligt. Det är också 6 gram med de här, de ser små ut, men 6 gram är standard typ. Very beautiful, vi har ju rougen kvar. Vad sa jag nu då? Inte Glam Glow, det var highlighten, vi ska använda Pink Coral. Den är verkligen Pink Coral hörni. Oj, undrar om det där var alldeles för mycket, jag tar den i taget. Nej titta, den bländade ut jättefint. Oj, den här var jättefin. What? Skojar du med mig? Jag lägger lite på det som är kvar på den här på nosen. Så att jag ser lite overall. Jag vet inte, solbränt. Det är typ den vibe man får. Okej, kolla min bas. Skojar med mig? Skojar ni med mig nu? Jag tror att ni skojar med mig nu. What the fudge. Jättefin. Wow, det här är kanske bäst i den här videon. I love it so much. Det är jättefint. Älskar. Absolutely love. Jag ska sätta basen lite grann. Och det här är från märket Kimchi Chic. Det är deras Almost Catfished New Powder. Och jag, Kimchi Chics löspuder i den rosa, ni vet, förpackningen är ju mitt favoritpuder. Vann årsfavoriter förra året. Har inte slutat använda det sedan dess. Och jag är ju också en torr girly. Så att jag behöver inte så mycket oljenermattning. Bara att det ska sitta så sminket sitter. Och det här är deras nya, kolla, det är deras gulliga
små hjärtförpackningar. Inte smidigast i världen, men ack så gulligt för det. Jag älskar ju gulliga saker. Och det här är alltså transparent. Det finns också ett banana powder som då är ganska ljus. Jag kommer ta min puderpuff. Oh! Det var rätt pigmenterat. Och sen ska vi ha min lilla spegel. Jag ska bara vända på den här först och kolla så att det inte är något som har lagt sig. Och sen så sätter vi lite här. Ja. Det här kommer funka utmärkt på mig. Tveksamt på någon med mörkare hudton. Men då kanske ni ändå vill använda banana powdert. Men det är verkligen uppljusande och vitt liksom. Och matt. Oj vad fint. Numera när jag spelar in så mycket kalendrar så pudrar jag lite mer i T-zonen än vanligt. För att annars så ser jag ut bara som att jag svettas loss där uppe. Vilket jag gör i och för sig. Men det känns lite bättre och ser lite bättre ut om jag pudrar lite mer. Men jag går alltid över med svamp för att se till att ta bort överflöd. Mjuka upp. Hur ser min bas ut? Jag ser, om jag får säga så själv, jag ser bra kattig ut idag. Det är ett jag älskar när vi kids, jag är inte ens kids längre, jag är fan 30. Men jag ser mig själv som en kid. Jag älskar när vi bara har bestämt oss för att en del objektiv helt plötsligt bara är verb. En katt, kattig, ja ni förstår. Mother is mothering, ni förstår vad jag menar. Okej, älskar. Kolla vad fint puder det. Det här ska jag definitivt testa lite mer, kul. Men som sagt, Easy Almost Catfish, jag älskar också att den heter det. Jag kan säga det, jag har riktigt höga förväntningar på det här med tanke på hur bra löspudret är. Jag kan bara säga det. Innan vi går vidare och gör läppen, jag ska göra klart underögonen också. Jag kommer bara lägga de här orangea skuggorna även under ögat. Men innan vi gör det så har jag faktiskt också en parfym att prata om. Jag vet att det är testa nytt smink. Vi har ju pratat om det här ju. Det här är Billie Eilish parfym. Det är den här helt fantastiska parfymflaskan. Det här är den första. Och den här är, nu ska jag spruta på den här sidan. Jag sprutar två Butte. I en jättesöt och väldigt, väldigt mjuk vaniljdoft. Det här är typ definitionen utav vaniljdoft, förstår ni? I love this. Åh, ni vet hur mycket jag älskar vaniljdofter, men Billie Eilish har släppt en till parfym. Det här är alltså number two och den är då lite mer gunmetal på utsidan. Den tidigare är typ, är det här bronsigt? Nej. Det är mässingigt. Ja, ni fattar färgen. Det är old gold kallar jag det. Och den här, tänkte att vi bara kunde testa lite tillsammans. Det här är då alltså en deras nummer två bara, eller Billie Eilish nummer två. Och den här ska tydligen vara definitionen utav höstparfym. Och kolla bara, åh, nej men den är så snygg, jag orkar inte, kolla. Nej men alltså det här är så sexigt, jag vill ha en display bara för de här. Ja, de är så fina. Och som sagt, första är söt, fräsch, ungdomlig, jättemycket vanilj. Och nummer två ska tydligen vara definitionen utav höstparfym. Och vi ska testa det nu. Nu ska vi se. Jag ska bara låta den sitta en millisekund innan jag sniffar näsan i den. Det här är första gången jag doftar på den, jag kunde inte låta bli. Alltså det här är något helt annat. Det är definitivt lite vanilj i den. Men den luktar, ni vet, sådär rökigt och åh, så sexigt. Höst, det är rökigt, det är krispigt. Men den är ändå inte så tung. Och gud, de här två ihop. Jag måste testa så här på mig själv. Du vet, jag har inga gränser när det kommer till parfym, hörni. Parfym är det roligaste jag vet. Jag måste göra mer parfymcontent. Nu ska vi se. Jag vill se hur de känns ihop. Superrökig, superhustig. Jag undrar vad noterna är. Jag kan inte dem i huvudet såklart. Jag har ju läst dem en gång, men ja, det här är alltså 50 ml flaskan, men både 30 och 100 ml finns det också. So exciting. Alltså jag kan verkligen säga det, älskar du vanilj så kommer du älska den här. Och älskar du någonting med rökigt, kryddigt, men ändå det här ganska feminina, då är det den här som gäller. Är det någon som har doftat på båda, vad tycker ni om de här? Hur är hållbarheten på den nya, är det någon som vet? Hållbarheten på den första är gaulen, ska jag säga. Okej. Jag fortsätter att dofta gott hela dagen, men nu hörni, så ska vi gå vidare bara då till Los Lepos innan jag gör mina underögon. Och jag har två stycken saker från Kimchi Chic. Den ena är nog inte riktigt ny, eventuellt en ny färg, men det är i alla fall deras lip liner. Och jag har den här i färgen nummer 9. Jam,
Och den ser ut som en, alltså de här är, kanoners. Det här är såna här gelpennor, ni vet, som torkar ner. Sen har jag då deras nya gloss. Jag har också deras nya paletter. De har släppt helt sjukt fina paletter. Och jag har börjat testa dem lite. Men jag tog inte med dem i den här videon, för de finns inte i lagren. Eller när jag spelar in de här, för de paletterna har jag fått ifrån Kimchi Chic liksom. Från deras typ så här, ja men i PR liksom. Och de fanns inte på hemsidan, så jag ville inte ta med dem. Och sen vad hade jag redan beställt då via Lyko, såklart då den här ögonskuggspaletten från NYX som jag onekligen älskar. Men de då i den här kollektionen som släppte också ett lipgloss som heter Cherry Chic. Och det är ett lite mer, om jag såg på TikTok så är det här ett lite mer läppoljigt. Luktar cherry, okej. Jag börjar med att lägga Kimchi Chics, deras yum. Nej, färgen heter Goguma 09 i alla fall. Och det ser ut att vara en perfekt så här brunig nude för mig. Jag lägger den på läpparna. Oj, vad rosa den blev på mig. Jättefin färg. Otroligt krämig lip liner. Det är ju verkligen personlig preferens. Jag pratar ofta om att jag gillar den vaxigare läpparna, för de sitter bättre. Fördelen med en sån här väldigt, väldigt krämig lip liner är, om de är bra så sitter de ju givetvis bra ändå, trots att de har låg vaxdel. Men man kan använda dem lite mer som ett läppstift. Och det här var en jättefin färg. Wow, vilken fin färg. Kanske på unsen lite för rosa för den här looken, men ärligt talat, det gör ingenting. Rosa och orange tillsammans is a vibe. Sen ska vi då lägga lite av det här läppglanset. Och det är Cherry Chic 02 Patty Chat. De har så roliga och långa namn. Det luktar så gott. Jag gillar egentligen större applikatorer så jag slipper gå i så många gånger. Alltså om jag ska få ut någon produkt. Väldigt, väldigt sött läppglans. Och luktar väldigt sött, men kolla glansen. Oj, oj, oj. Jag ska ha lite till. Jag är sån. Vad tycker ni om den här då? Låt den marinera lite grann medan jag gör klart ögonen. Och där hörni, så har jag slutfört min testa nytt smink för den här gången. Och jag kan säga att det här rummet luktar gott. Jag reste mig precis för att ge hunden en sak. Och så kom jag tillbaka hit där jag satt och bara känner bara doften. Den här har också lagt sig på mig. Alltså den nya parfymen från Billie Eilish har också lagt sig och blivit... Alltså den luktar höst, jag kan inte beskriva det på bättre än så. Höst med en hint av vanilj och wow. Och givetvis hjälper det att jag sprayade också vanilj här inne då ju. Men supertrevlig doft verkligen och superroligt testa nytt smink. Jag har typ inga klagomål överhuvudtaget om jag ska vara ärlig. Jag tycker det här är så mycket fina grejer. Absoluta favoriten är definitivt foundation. Det här tror jag kommer bli en storsäljare. Och sticken! Jättemycket, allt är typ bra. Jag... har inga, alltså jag har ingenting som är såhär bara, vad är det här? Och det är imponerande för att vara en testa nytt smink. Så I really like it. Glöm inte bort att kika in hos Lyko för tusan. Lyko Social är jättekul om ni vill ha flera och diskutera smink och skönhet med, men också recensera saker, läsa andras recensioner, dela mer av inspiration av sminkningar och så vidare. Ni kanske tröttnar skitmycket på mina sminkningar och vill ha någon annans tips för en gångs skull. Och givetvis kika in klubbveckan på Lyko. Det är 20% på enormt mycket produkter. Så jag hoppas definitivt att ni kikar på det. Jag har länkat Lyko här nere om ni vill gå via länken. Och tack så mycket för att ni tittade. Och så syns vi förhoppningsvis i min nästa video, vilket antagligen är om ungefär 15 sekunder, eftersom vi numera lägger ut kalendrar till höger och vänster. Ha en bra dag!